Hej! Hej. Här ropar vi efter kaffe. Kaffe, min vardag. Och du kommer tomhänt. Hej! Ja, tyvärr, ingen kaffe. Kan du inte berätta lite om dig själv? Jo, det kan jag göra. Jag heter Hampus, är 21 år och kommer från Örebro. Vad ska du sjunga för oss? Jag tänkte sjunga Sweater Weather med The Neighborhood, eller av The Neighborhood. Okej. Okay. Känner du dig redo? Jag känner mig redo. Ja. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Used to sleeves on my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity center. Touch my neck and I'll touch yours. You in those little high-waisted shorts. She knows what I think about, yeah, what I think about. One love, two miles, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing I really want to tell you about, no. Cause it's too cold for you here and now. So let me hold both of your hands in the... Hampus, tittar man på dig? Så skulle du absolut kunna klassas som en idol eller vara med i ett pojkband eller liknande. Mm. Men du tappar mig helt när du börjar sjunga. För mig blir det här ett nej. Ja, nej, tyvärr. Det är nej för mig också. Alltså. Right. Ja, riktigt tråkigt. Jag förstår. Mm. Men det blir nej för mig mer. Yes. Mm. Okay. Tack så mycket. Hej då, vännen.